inte de var så stora. Idag bara är det något fel som går rätt. Alltså det där är en kloss. Jävlar! Vilken kloss! Nu när det är lite kallare i vattnet så kan fokusköpet vara riktigt effektivt. Den är lätt 50 meter. Det känns så galet långt. Ja. Yes! Är det pass? Ja. Det är pass! Hörni, det är regn, det är rusk, men idag är det dags för abborrfiske. Jag och min barndomskompis André, vi ska ut på vattnet och vi ska fånga abborre på Ned and Creatures. Vi ska fiska med Carolina Rig, vi ska fiska med Ned och vi ska testa lite jerkbaits och se om det är det de vill ha. Så häng med så ser vi hur det går. We're on. Alltså var så här, vi var på en fritidsgård och där hade de en vecka om året där de tog med sig en massa barn och fiskare en hel vecka. Och då gjorde man massa saker, man lärde sig knyta knutar och man lärde sig hur man handskas på sjön och hur man beter sig på sjön och i naturen. Och ja, då började vi känna varandra, fiskade en jäkla massa och sen har vi har väl hållit i det sedan dess. Och ja, here we are. Det är inte roligare än så. Nu är vi i början på november och höstfisket har precis dragit igång. Vi har 7,8 grader i vattnet och fiskar egentligen en lång ränna. Det händer inte jättemycket mer än så på detta stället, utan det är dyrbotten och fisken gillar att stryka längs med kanterna här. Vi är egentligen bara precis utanför lekvikarna när de ska in till våren. Vi kommer fiska på drygt 1,5-2 meter, kanske lite grundare om vi får feeling. Jag börjar faktiskt med en Neko-riggad Princess Dragonfly, så kör bara med 3,5 gram. Så ska jag bara släpa den på botten här i tanken. Gädda. Måste varit gädda. Det var en gren. Nej, det måste varit en gädda. Jävlar vad det ställde sig. Uff, nu blir man nervös. Jag får visa det alldeles strax. Det värsta är att det var ju ett väldigt abborrigt hugg. Det var liksom vår lilla Princess Dragonfly här. Man kan rigga den på massa olika sätt. Man kan ju ta en vanlig jiggskalle, man kan ta den med en offset-krok och bara dra den i gräset. Jag har idag valt att fiska den Neko-style. Då sätter man en liten vikt här längst ner på masken om man säger. Och en krok i mitten. Och eftersom att detta är TPE-material så innebär detta att den flyter. Vilket gör att denna passar perfekt för denna typen av fiske. Så att denna kommer ner och ställa sig på botten. Och så kommer jag rycka hem den här super sakta. Så man kan nästan säga att jag petar hem den. Då kollapsar den lite så här. Och så går den ner och så ställer sig på botten. Och så dinglar den lite fint med alla tentakler och vingar som den har. Vår lilla Princess Dragonfly. Så jag hoppas på att kunna leverera på denna. Ja. Den är inte stor men den är liten. Den är inte stor men den är liten. Jäklar vad snygg alltså. Ja. Bra liten fisk. Kolla här. Lilla Princess Dragonfly, den bara perfekt i mungipan.
Ja, men som Andreas sa innan, vi står liksom där det strömmar på lite. Och vi kastar längs vassen och de stryker där. Vi ser lite fisk på ekolodet då och då. Men vi står och vi kastar in mot kanten, vi står och kastar lite utåt. Men denna ville de bara ha. Kastar precis längst ner i vassen. Som en duttar i handen. Sen plötsligt bara var den där. Sen bara pop. Åt den upp. 20 sådana till eller... Nu har du en rätt eller? Nej. Alltså man kan ju inte tyda dessa fiskarna. Den id. Den id! Ja! Fan pigg han är. Han stack. Snabbt. Det är det bästa. Inte bara abborren som gillar dessa. Nej. Godingarna. Vi har sett att fisken är ganska aktiv på ekolodet och därför vill jag också fiska med ett ganska aktivt bete där jag kan täcka mycket yta. Dessutom så fiskar vi som på en kant och jag tror att det kommer att vara helt perfekt att bara veva ner där för kanten ut på det lite djupare. Mackerel kan man ju fiska på olika djup, lite beroende på hur man själv väljer att fiska den. Nu när vi ligger över 2 meter så tänker jag att jag kommer vilja fiska ner den ganska hårt i början för att hålla ett så djup jag kan med den. Man kan också variera detta, så om vi går in på grundare områden sen så är det bara att börja långsammare och inte, vad ska man säga, trycka ner betet på djupet, så får man den till att gå mycket grundare. Ja, bara. Har du borre? Ja. Vad kul. Jävlar vad bra. Den ser stark ut. Den är stark alltså. Sen är det lite ström. Det är så otroligt nu vid den här årstiden. Den är så stark. Jäklar. Oj! Avkrokad och klar. Kolla här. Så här ska det se ut. Den bara krokar av sig direkt. Jäklar vad kul att de är igång. Alltså direkt så får vi på hårdbeten. Det här kan vara början på... jag ska inte jinxa något. Nu kör vi. Jäkla snygga abborrar det här. Kolla färgerna bara. Otroligt fin. Det här är en riktig praktfisk. Seglet står rätt upp. Alla glada. Det är abba. Ja, en 3 kilo sedan. De är starka alltså, otroligt starka, välgödda. Ja, det krävs ibland en gädda eller 2 så man håller sig varm. Ett 2. Fan är det här? Fiskar i alla fall. Id. Ja, 100%. Det måste vara nid. Ser du hur den går? Den beter sig jävligt idigt i alla fall. Så man vet ju fortfarande aldrig. Nej, men det är askonstigt. Det känns... Det måste vara nid. Man är ju inte, man är aldrig helt säker alltså. Var den jätteborre eller? Ha? Ja, det är en fin borre. Jävlar, akta. Så. Fan vad gött. Rätt art. Så. En fin abborre som valde att plocka min riktigt sakta fiskare Mackerel Slim. Typiskt, jag sa att det var sista kastet med hårdbete innan jag skulle gå på och börja fiska på botten igen, och då så smäller denna fina fisken på.
Nu när det är lite kallare i vattnet så kan faktiskt jerkbait vara riktigt effektivt. Det gäller bara att twitcha dem långsamt och låta dem stå och hänga betena, så kommer huggen efter några sekunder. Det kanske är så att det är jerkbait som gäller. Jag skickar på en McClumbia Slim också. Och i denna snygga färgen. Så jag tycker om de här små liksom duttarna här på buken. Då får man lite kontrast i det här lite halvgrumliga vattnet. Och nu kommer jag ju fiska denna precis som André gjorde. Så att jag kommer trycka ner den precis vid vasskanten. Så kommer jag försöka låta den hänga så mycket jag kan. Och bara twitcha den. Twitcha. Så förhoppningsvis så smäller de i... De ska ju helst smälla i... Precis när de står helt stilla. Då kommer de riktigt sköna huggen. Ja, vi får hoppas på det. När jag tar hem betet, min lilla McClumbia Slim här, så kastar jag ut, jag vevar upp slacket för jag vill ha kontakt med betet hela tiden. Sen börjar jag slå spöt, inte helt olikt så när man kastar ut en tixer eller en liten square pusher. Och sen så slår man hem den lite så här och tar hem slacket. Vad man gör då, det är att man får betet att liksom rycka till, precis som en skadad fisk. Och sen så när man står helt still så står den liksom och gottar sig i vattnet. Och det är oftast då fisken beslutar sig för att hugga. Liksom det bästa tipset jag har, det är egentligen att man ska alltid tänka att man har en följare. Man har alltid en fisk efter betet. För då tänker man alltid bara okej, hur vill jag att betet ska gå? Och sen så bara försöker man som efterlika det så mycket som möjligt. Och det kan man göra på många olika sätt. Har man en lite klarare sjö så ser man ju väldigt tydligt hur betet går. Och då kan man ju testa så här precis vid båten. Alltså det fina med jerkbait är att man kan ofta modifiera dem lite. Så har man ett flytande jerkbait eller en sakta flytande jerkbait så kan man alltid modifiera dem ska man vara väldigt petig så kanske man vill ha dem precis att de är helt svävande i vattnet. Vill man att det ska vara lite slow float för att man fiskar precis in i gräset och bara vill dutta och sen så att det reser sig sakta, kan man också göra. Och sen så kan man ju köra, om man fiskar lite djupare vatten så kan man ju vikta ner dem med bly på tafsen eller bara köra en lång ståltafs så får du ner dem lite. Ibland så kan det även räcka att bara sätta dit en extra fjädring eller bara byta ut krokarna till något tyngre. När jerkbaitfisket är igång så är det typ det roligaste fisket som finns. Nu har jag igen. Nej. Jo. Va? Upp. Stor eller? Ja, eller? Upp en spats. Alltså det är en superfin fisk. Är det ju Det är ju kilosfisk nästan. Ja, lätt en kilosfisk. Idag bara är det något fel som går rätt. Den får gå tillbaka direkt. Alltså där stod jag stilla i typ 10 sekunder. Du får se till. Så vettigt ut va? Nej. Det är typ 15-1600. Vad är det här? Alltså jag fattar inte, vad sjukt. Det är så jävla bra. Alltså, nu har jag fisk. Vad så du vet. Alltså jag är förbryllad alltså. Alltså det är en jättefin fisk tror jag. Ja, ja. Nej, jag har en gädda. Alltså kolla på den.
Jag förmenar dig! Jo, jag är med i den dig. Vilket tugg det är gädda. Det är gädda. Nu har jag med. Vad fan är det här för gädda då? Dubbeldrill. Dubbeldrill. Jag på en gädda. Andrea på en borre. Det är ju så här. I dessa vattnen, där det är så stora abborrar, det är jättemycket betesfisk i dessa områdena. Det är då dessa gäddorna som är här. De kan verkligen växa sig stora. Det är alltid bra att ha hoven nära till hands. Och inte minst när man får en gädda eller två. Vi fiskar med fluorokarbon just nu. Och det är säkrare för gäddan om inte kroken sitter kvar om det skulle gå illa. Detta kan också göra att man enklare kan ta upp fisken på rätt sätt. För det sitter ju ganska små krokar där och de vill man inte få i fingrarna. Så att man ska vara lite försiktig. Det är viktigt att kika på tafsen eftersom man har fått en gädda så man inte har några märkvärdiga skador. Vi kör ju såklart med våran egna svartsonker, fluorokarbon. Finns i massa olika dimensioner så checka in dessa. Väldigt slitstark och trevlig arbete. Så checka in den. Gädda. Alltså vad är det här? Är det id? Typ. Hugger på. Dock fel art, men... Kolla vilken häftig fisk. Jäklar vad cool. Alltså denna färgen. Återigen motoroilen som var populär. Men här, alltså den här är en så otroligt cool fisk. Det är ju så att jerkbait-fiske är på schemat idag. Så att jag tänkte jag skulle gå igenom min favoritsetup och också det som André fiskar med idag. För spö använder jag i vår Power Series 7-1, 50-25 gram. Ypperligt för sådana här situationer. Det är ett lätt spö, det är ett ganska rappt spö. Du har bra känsla så du känner varenda liten detalj. Så för lina, då använder jag våran Svartsonker X9. Den är väldigt mjuk, väldigt trevlig att ha att göra med, kastar väldigt bra. Och sen just denna färgen, jag vet inte, det syns kanske inte riktigt på kameran, men den lyser verkligen. Ja, när man fiskar abborre så är det väldigt trevligt att ha koll på linan, för ibland så kan man se vissa saker som man inte helt känner. Och det är väldigt viktigt att kunna sätta mothugget i rättan tid. Fluorokarbon använder vi idag. Då kör vi våran fluorokarbon. Just nu kör jag 0,46. Det är ju lite gädda och så att det kan vara bra att gå upp en storlek när man är där det är mycket gädda. Och sen slutligen så kör jag ju våran Macrumble Slim. Den fiskar på bra djup, den går oregelbundet. Det ser precis ut som en skadad fisk skulle kunna göra. Ja, nej nu har vi fiskat av vår lilla spot här. Så nu ska vi kika runt lite och se om vi kan hitta aktiv fisk någon annanstans. Vi har lite spots här utanför som vi ska, inte så långt härifrån, som vi ska testa. Lite svårt att välja en plats och lokalisera fisken när man är så här i skärgården. Mycket kan se väldigt likadant ut och det är gräs överallt och ibland så är det kanske bara dybotten. Men platsen vi har valt idag, där är det lite sten. Vi ser på vår side image att det ligger lite sten under botten så det är lite som händer här. Fiskar vi till vänster om de här stenarna så får vi gräs, vilket gör att man får lite båda världar av det man faktiskt vill ha. Så vi har letat idag efter lite struktur och gräs. Det är väl egentligen det som vi har hittat som har varit melodin. Här i skärgården är det är mest gräs man fiskar i. Men den spotten vi har valt idag har ju
har ju lite av allt. Det är grunt och gräs, vi har sten, vi har ett litet djup utanför oss och sen är det strömsatt. Och just det. strömsatt är också alltid nice. Gillar att fiska där det händer lite i vattnet. Alltså, särskilt känns det som att det är på hösten som att det kan vara viktigt med liksom just att det strömmar till. Det är en liten udde och så ser man nästan strömkanten. Ja, absolut. Men sen så är det också lika mycket vattenkvaliteten. Ja. Vi har ju faktiskt åkt lite idag med båten och valde att fiska här för att vattnet är lite murrigare. Det var mycket klarare på andra ställen. Ja, men precis. Ja. Sen så kan det ju ibland vara sån skillnad på om man fiskar på 1,4 meter och om man går med på 1,7 meter. Eller sånt där. Om det är riktigt kallt i vattnet så vill man ju verkligen ha det där lilla djupet som gör det extra. Man kan ju egentligen lära sig en ny plats på en hel dag. Man lär sig precis hur ett gräsbälte går längs vattnet. Då vill man kanske kasta precis i linje med det. Så att man får laborera runt lite. Man kanske ska testa lite olika vikter bara för att se vad är det som gäller. Nej, det förvånar mig aldrig liksom det förvånar mig alltid liksom hur mycket man har att lära. Oavsett om man har gjort det här hela livet. Man blir alltid lika förvånad. Hade precis ett galet hugg. Det kändes som spöet skulle trilla ur handen på mig. Och som vanligt så kommer ju kräftan upp som en kanelbulle. Tråkigt när man inte lyckas sätta dem. Har du fisk? Nej! Tappade du den? Nej, vad tråkigt. Det där gjorde ont, hörni. Såg du vad det var fisk? Jag såg att det var en abborre i alla fall. Ja, det var abborre. Ja. Nu? Ja. På riktigt. Nu har du en på riktigt. Ja. Bra Jakob. Ja, det är en vettig fisk. Ja, absolut. Skitfin. Äntligen! Snyggt. Ja, det är en kilesfisk. Ja. Otroligt. Kolla ryggfenan. Ja. Ryggfenan påminner mig om när jag själv var 15 bast. Det var tiden med svart hår överallt och spretat åt alla håll. Ja, nej, sjukt kul. Fan vad det är. Ja, men det kan inte jag hjälpa till. Ja, du kastade inte den? Nej. Jag försökte fånga den höll ju på att sprattla ju. Har du fisk? Ja. Alltså jag bytte ju precis till motorfärg. Det är bra fisk. Skitfin. Oj, snyggt. Den är fin alltså. Det är inget fel på den. Jävlar vad den spänner sig. Kolla. Kolla här. Nu satte jag på McRumble Slim i motorfärg. Det är kul, det är riktigt roligt fiske. De känns aktiva även fast de inte hugger hela tiden. Men ja. Va? Ja, på riktigt? Ja. Snyggt! Woohoo! Fan vettig eller? OK kanske. Fan vad det är fisken. Kom igen nu Andy.
Det här känns ju vettigt, eller? Kan vara. Jo, den är fin. Den är superfin. Ja, du. Snyggt! Fan vad gött. Nej! Fan vad bra. Alltså jerkbait är ju melodin för dagen. Det tackar man inte nej för. Fan vad nice. Nej, det blir jerkbait alltså. Det där är en riktig kloss. Uff, vilket fett då! Det här är en fin fisk. Det här är en klockfisk. Snyggt! Ja, alltså nu kan det vara en liten period när det är lite hetare. Så att vi låter den fisken vila lite i hoven och sen så kastar vi och försöker ta någon till. Ja, vi kör! Oj, oj, oj! När man tror att det är en gädda eller en id, det är då det är en stor borre. Vad är det va? Nej, det är borre. Är det? Ja. Jo, den är ju ännu större. Bra Andy! Dasslock! Fan vad gud. Jävlar vad bra! Snyggt Allen! Snyggt! Så jävla fint va? Vad smäller på? Jerkbait. Alltså det är jerkbait som gäller. Ja, alltså, definitivt. Det är så hett. Vi måste fortsätta fiska känner jag. Oj, oj, oj. Vilken fisk. Det där är en kloss också. Alltså den är ju... Den förra var ju stor. Den är ju ännu större. Wow! Jag har så här rysningar. Fan vad bra. Ja, kast! Det är fegt att köra fegis, men man tycker det är så fruktansvärt kul att fånga fisk också, så man måste ju bara göra det. Nu har jag tagit 2 snabba fiskar på den här genom att bara små taps och långa vevstopp. Bara låt betet hänga så kommer huggen när det är helt stilla. Sakta fiskad jerkbait, det verkar vara Melodifestivalen för idag. Ja, vad tyckte du om spöet nu då? Jo, men jag är sjukt nöjd än så länge. Ja. Jag gillar både att det finns den här ryggraden för att kunna pressa ur fisken så den inte går ner i gräset när man drillar. Ja, precis. Men även att aktionen är väldigt förlåtande, vilket är egentligen bland det viktigaste när man fiskar med hårdbeten tycker jag, för det är otroligt lätt att slita ut krokarna ur munnen på abborren när man drillar dem, och då vill man ändå att det ska vara lite give i grejerna så att man inte tappar fiskar när man lyckas kroka. Speciellt inte sådana här årstider där kanske huggen är lite mer sällan än på sommaren. Exakt, och dessa fiskarna här, de vill man inte, liksom, det kan ju hugga en drömfisk, vilken skulle som helst. Ja, definitivt. Så att, nej men absolut, jag håller med. Jag tycker det är otroligt skönt. Passar otroligt bra till den här typen av fisk, verkligen. Den sista såg rätt dassig ut alltså. Den är riktigt dassalock. Nej, det hade jag en. Men alltså jag fiskar inte så sakta. Gör inte det. Mina hugger i spinnstoppen hela tiden. Jag slår dem. Ja, men i stoppen, men det är liksom så här. Ja, men man kan ju stå. Alltså kanske 5 sekunder ibland, men 3 funkar ju. Det hugget var så jäkla gött med. Det var verkligen så bara... Ja, jag hör, eller så här. Det var ju som att det var en gädda som högg. Ja, det kändes. Alltså hugget var gäddhugg. Och nu har jag igen. Oj, oj, oj! Alltså det är ju helt sjukt ju. De älskar den här färgen. Också bra eller? Ja. Fan, jag måste ju också byta. Jag måste byta till den här färgen också. Vi har ju 2 dassalockar. Alltså de är stora. De är stora. Fan, om det här är borre och det är borre så är den med fin. Ja, vilka jävla fläsk! Ja, den här grabben den är så het nu. Han är så jäkla het. Nej, jag ska byta till en fegis nu. Det går inte. Den här är med fin. Återigen på McRumble Slim. Färgen fegis. Nu smäller det, inte varje kast men nästan. Och det är sjukt kul. Är det så? Ja, så är det. Det händer alltså, någonting. Denna grabben. Vad är detta då? Fisk, tror jag. Kolla. Jävlar vilken kloss! Vilken kloss!
Det är störst idag lätt. Oj, oj, oj. Lätt. Alltså det går bra nu. Alltså den här är stor. Alltså den här är typ 49 centimeter. Ja, den är nog närmare 50. Åh jävlar. Ja. Alla tiders. Vad händer? Vad fan händer? Alltså denna grabben, han fiskar ut mig, 2 han levererar. Alltså levererar. Jäklar alltså. Alltså mitt i gapet. Kolla. Den sitter ju hur bra som helst. Kolla vad han har slukat den. Alltså det där är en kloss. André. Kolla in det. Det där är ett as. Alltså den är tung. Den är riktigt tung. Kolla in den här fisken. Den är liten. Den är lätt 50 centimeter. Ja. Eller inte lätt, men det borde vara det. Den borde vara det. Alltså jag hoppas det. Så jävla mycket. Åh, vad skönt. Oj. Herregud. Oj, jag är lite nervös. Alltså det händer inte på en sån här dag att man har det så bra. Ja, men om vi tar den lägsta till den största. Oj, kommer knappt ihåg den första. Den första tyckte ju jag 1 och 3, 1 och 4. Ja, jag tänkte att den var 1 och 4, typ den första fisken. Ja. Sen nummer 2 var ju större. Den kändes typ 1600. Ja. Nummer 3 kändes typ samma som nummer 2. Och sen den sista, det är svårt att säga, men den skulle kunna väga 1800 och vara 49,50, absolut. Ja. Alltså allt, man sätter... Oj, jävlar! Men någonstans så sätter man ju den fisken i relation till alla andra fiskar. Ja. Så allt beror ju på vad den minsta väger. Ja, precis. Ja, men om man räknar på 1,5 kilo styck så är det ju 6 kilo borre i hoven. Det borde det vara. Ja, jag tror med det är 6 kilo borre i hoven. Ja, så nu är det dags för oss att väga abborrarna. Det bästa man kan göra då är att vara förberedd. Och när man låter de abborrarna ligga i hoven och vila så plockar man fram det som man behöver för att fota. Man kan ta fram en kamera, man tar fram måttband, våg. Ja, allt som behövs för att vara redo. Nu är påsen nollad. Ja, då håller jag. Ska vi se om det är någon som vill vara med. Vilken är detta? Är det den stora eller? Nej, inte den största. Okej, åh jävlar. Åh ja, den måste vara en 2 den andra. Ett och 7, första fisken. Wow, alltså. Det är vad okej. är det här? Det här är okej. Det är en okej. drömfisk alltså. Wow. Ja, men detta är nummer 3. Alltså kolla, den där måste du nästan ha en bild på sen. Ska vi bara köra lite snabbt mått om du håller Ja. just det. Oj. Den är 49, nästan 50. Den är så nära 50 det bara kan bli. Ja. Den är typ 50. Alltså, Ja. med stängd mun. Ja. Men stängd mun är den 50. Har du öppen mun så är den 50. Eller ja. Math. Och det är inte den största. Det är inte den största. Alltså den största är stor. Den är stor, ja. Den vet ju vilken är. Ja. Den är ju... Den stora vill du inte ha. Nej. Den är ju sist. Detta var nog den första. Den är fläskig också. Alltså den är köttig. Ja. Det lät som att något stängdes av. Den här är tyngre alltså. Nej. Jo, det är den. Åh, den är tyngre! 1,77. Alltså, vad är det här? Alltså, vad hamnar vi i för sting? Ska vi se längden på denna? Alltså, den väger mer och är 47. Den är ju en fläskboll liksom. Alltså, vilken fisk. Herregud alltså. Att man kan få sån här fina. Ja, det är den sista. Ja, Eller näst sista. jag tror det är denna. För denna har ju inget på läppen. Och detta är inte den största. Det här är löjligt. Alltså det är löjligt. Seriöst. Den här är ännu tyngre. Ja, den är ju det. What the f***? Du skämtar. 1,96. Alltså 1,96. Och det är inte den största. Alltså vi kan nästan med största sannolikhet säga att det är en 2. Den sista fisken.
Då kollar vi bara längden på denna. Jag skakar nästan lite. Ja, detta är det sjukaste. What? Nej, den är 48. Ja. Den nuddar inte ens 49. Ja, nästan. Nästan. Alltså vad är det här? Alltså André, fattar du detta? Det är helt sjukt. Det här är helt Det är sjukt. helt galet. Ja. Och alltså de kändes ju stora, men man tänkte inte att det skulle vara så här. Nej, det är vågen nollad. Vågen är nollad. Det är så här, den sista fisken, den var störst. Och den som precis vägde innan det vägde 1,96. Så att denna, jag var förväntansfull nu. Den här är stor. Jäklar vad lång alltså. Vilket as. Den måste vara över 50. Det måste vara över 50, ja. Alltså, jag hoppas så jävla mycket. Ja. Yes! Nej, vad sjukt André. Är det pass? Ja, Det är pass! det är ju det. Det är helt sjukt. 2130 gram. Nej, Fan! André. Fan, vilken Fan vad fisk. kul. Nej, vilken fisk. Puma muslim. Alltså, Ja. vad fasen. Helt tokigt. Vi måste ju bara se hur lång Alltså, den är. ja, Den ja. känns så galet lång, fisken. Den måste vara över 50. Den måste vara över 50. Ja, det är den. Där. Ja. Den är 52 centimeter. 52 centimeter. Vilken fisk alltså. Det är helt otroligt. Att man ens kan få chansen att få såna här fina fiskar. Det är helt galet. Alltså wow. Vilken jäkla fisk. Det här händer ju inte. Nej, alltså det är helt tokigt. Nej. 2130. Det är fel med. Ja, det är pass. Ja. Nej, jag måste fan. Vi behöver en kaffe, vi behöver någonting. Vi måste sansa oss lite. Bulla. Ja, någonting måste jag. Alltså vilken fisk. Alltså det här fisket det är sällan man får uppleva det. Vilken jävla fisk. Vilken pjäs. Ja. Grattis. Det är pass och allting. Ja. Helt tokigt Ja. att det blir av med. Ja. Nej, det är helt otroligt. Så jävla kul. Ja, vi skickar i denna och sen så kommer vi njuta av resten av det. Kom här, du får en riktig kram. Oj. Fy fan. Nej, det är otroligt. Ja, Det är, vad kul. ja, det är helt brutalt alltså. Alltså jag är otroligt glad för din skull. Det roliga är att så här, jag trodde inte de var så stora. Inte jag heller. Alltså när vi så här bara, men 1400 kanske. Ja, 1400. Och sen är det minsta 1770 tror jag, något sånt. 1710, vad var det? Jag vet, vi sa väl, ja minsta var 1710. Ja. Och sen 1770, 1960, 2130. Ja. Nej, man blir lite mållös faktiskt. Du behöver inte fiska mer för filmens skull. Det är liksom... För din skull. Nej, men nu börjar ju faktiskt dagen lida lite mot sitt slut. Vi har några, kanske en kvart kvar eller något innan det börjar mörkna på riktigt. Men fisket har ju varit otroligt bra. Alltså visst, ibland har det varit stundstals ganska trögt. Och vi har väl inte haft fisk hela tiden. Men däremot så har ju det varit några riktiga guldklimpar som har kommit upp idag. Eller vad tycker du, André? Ja, jag vet knappt vad man säger. Det har varit helt magiskt. Bättre än vad man hade kunnat hoppas på nästan. Ja, och sen att vi kunnat plocka dem på jerkbait. Mm. Alltså det har varit... Nej, jag vet inte. När vi kom ut i morse så trodde vi att det var bottensmyg som gällde. Bara maskar och så ner på botten och verkligen fiska sakta. Men så har det verkligen inte varit. Ja, det kan man väl summera dagen. Vi har haft otroligt kul. Tack för att ni tittat. Så ses vi. Hej då! På tal om att drilla. Är det en abborre? Är det? Ja, det är det. Är det en borre?
En klockren sista drill. Men kolla. Snyggt! Precis här i sista ljuset så kliver kanske dagens sista abborre på. Vi har sökt runt lite och kom fram till att vi skulle börja prova och fiska lite på botten igen. Så jag satt på den här Lady Dragon Worm med en 5 grams näddskalle och bara släpade sakta på botten. Så högg den här abborren på. Snyggt mannen! Kalas! Kalas! Ja, så kan det gå. Då är det bara